Hej och välkomna till dagens livesändning. Idag så börjar vi ju fira att Skellefteå fyller 175 år. Och det här firandet kommer vi börja här i den här enormt vackra Bonstan. Och med mig har jag Ulf Lundström, lokalhistoriker på Skellefteå museum. Välkommen! Tack. Senare i sändningen kommer vi också få träffa kommunalråd Lorenz Burman och kommundirektör Kristina Sundin Jonsson. Och därför vill jag uppmana dig att ställa frågor. Har du frågor till Ulf till exempel om några historiska event eller föremål längs med vägen som vi passerar, ställ dem så ska vi försöka ställa dem direkt till Ulf i den här sändningen. Annars så kommer vi få följa med på en härlig vandring genom Skellefteås historia och sen blicka framåt till Skellefteås framtid. Välkomna! Vi börjar ju här i Bonstan av en anledning. Varför är Bonstan så viktig för Skellefteå? Ja, det här var ju centrum i den gamla socknen Skellefteå. Mm. Alltså landsbygdssammanslutningen som vi hade då före staden kom till. Här så bodde ju då personen, när man kom till kyrkan på helgerna så övernattade man ju då i den här staden. Som på veckorna låg ganska ödslig som idag, men som var full av folk på helger. Mm. Och man roade sig och hade ganska trevligt. Till trevligheterna tyckte ju många då att har du det här med brännvin. Och det här blev ett ganska stort bekymmer vid den här tiden. För det var nämligen så att Skellefteå hade egentligen inte rätt att bedriva handel inom, man tillät inte några handelsmän att verka här. Utan Skellefteå hörde till Piteå och Umeås handelsdistrikt. Så borgarna i de städerna kom hit, sålde massvis med brännvin och så drog de iväg med vinsten hem till sig. Och tog inget ansvar då för de sociala följder som hängde ihop med det här. Och det här ville då kyrkoherden Nils Nordlander sätta stopp för. Och därför så blev då den här Bonstan en viktig start kan man säga för Skellefteås bildande. Ja, det var här man bedrev handeln innan staden. Då kom tre gånger per år så var det tre gigantiskt stora marknader här. När nästan alla inköp under året skulle genomföras. Mm. Och i och med att de här hade monopol så var det ju inga gynnsamma priser för allmogen då. Men då hade en del bönder börjat handla i smyg och i lagens utmarker. Och hunnit skaffa ganska stor omsättning. Och de här ville ju bli kvitt alla de här bestämmelserna rörande handeln. Så det var ju en annan grupp som kämpade för staden då. Den här Bonstan har också brunnit har du berättat. Och vi har lite olika typer av bonstadskammare som man kan se här runt omkring. När det händer det här? Det har ju hänt flera gånger, men det som påverkar dagens Bonstad, det är ju branden 1835. Mm. Då allting brann ner på den här platsen. Och efter branden, då börjar man uppföra de här tvåvåningshusen här. Som vi ser här till exempel. För den här marken låg ju på prästernas mark och de hade ju djur och bedrev jordbruk. Så de ville ju inte avstå sån här gräsmark till kyrkstadsbebyggelse utan de ville ju ha det till sina kor och får. Så därför genomdrev man att man skulle bygga i två våningar. Men vid den här branden så då klarade sig tre mindre kyrkstäder som hade då gammal envåningsbebyggelse. Men efter branden så flyttades de stugorna hit. Och det är de vi ser idag då som har bara en våning. Ett som exempel den här är ganska bra representant för. Och varför de flyttades hit, man tyckte sig inte kunna upprätthålla ordningen om det skulle vara fyra kyrkstäder. Mm. Alltså på det här med fylleri och så här. Då. Så det var anledningen. Jättebra. Vi vandrar vidare mot Nordanå genom den här vackra miljön. Om vi tittar, vi har ju fler kyrkstäder i vår kommun. Vad har vi fler för kyrkstäder som finns runt? Ja, det är ju framförallt Lövånger då, som är en väldigt intressant kyrkstad som visar hur de gamla kyrkstäderna såg ut med enplansbebyggelse och som är byggda längs
vägar och gator som fanns. Ganska oregelbunden stadsplan och många stallar finns kvar. Sen har vi Byske som är en ganska liten kyrkstad. Dessutom finns det en gammal stuga kvar i Burträsk. Men där har man intressant nog en modern kyrkstad som byggdes upp efter 1930. Som visade att kyrkstadstraditionen levde då i Burträsk på den tiden. Här hade den nog tagit slut på 20-talet ungefär. Mm. Och så har vi en stuga kvar i Jörn. Jaha. Många olika kyrkstäder. Och kan du berätta någonting om kyrkoherden Nils Norlander då, som drev igång det här arbetet? Han var ju en väldigt energisk person. Hade varit kunglig hovpredikant. Ja. Och kom hit i en ganska svår tid. Som fick ta itu med fattigdom då efter en massa nödår. Och som byggde upp ett system för fattigvård som klarade av de här utmaningarna. Det var nästan så att inte det här kommunala systemet mäktade med det här. Man decentraliserade fattigvården ut i byarna. Det här med staden var ju ett väldigt stort projekt. Han intresserade sig för tog initiativ till första sparbanken här. Så man kan säga att han var en inspiratör på många områden. Han hade konstnärliga intressen. Hans dotter och Anna Norlander blev ju konstnär och har ju gett namn till museet Anna Norlander. Så att man får säga att det var en viktig familj för Skellefteås. En väldigt viktig tillblivelse. Och om vi pratar om årtal, i vilket år befinner vi oss när Skellefteå började bildas? Ja, man kan väl säga alltså i slutet på 1830-talet då börjar ju det här kännas besvärande med både brännvinsförsäljningen och det här med handelshinder. Piteås stad försökte anlägga en köping i Kåge som skulle höra till Piteå. För att man ville som utvidga sin handel här. Och, så vi höll på att bli Piteåbor. Ja, precis. Och likadant gjorde man från Umeås sida. De ville man skulle få handla här även mellan marknaderna. Eller anlägga en köping i Norrböle då. Men Nils Norlander menade på det att det här är inga bra beslut för Skellefteå. Nej. Man kan säga det var då den här rörelsen att bilda en egen stad fick fart då. Just med de här initiativen då från grannstäderna. Precis, och för nytillkomna tittare ska vi berätta att vi är på en historievandring här. Just nu har vi kommit till Nordanå och vi håller på att prata om Skellefteås tillblivelse år 1845. Tillsammans med Ulf Lundström som är lokalhistoriker och jobbar på Skellefteå museum. Vi kommer att vandra här upp för mot Nordanå. Och Nordanå var också en viktig del när vi firade vårt 100-årsjubileum år 1945. Vilket är en fantastisk jubileumsfirande och mycket, mycket större än det som vi mäktar med idag. Kan du berätta någonting om 100-årsjubileet? Det var ju en storslagen satsning. Det pågick under närmare 2 månader 1945. Dels hade ju freden hade just kommit till Europa. Så att det var ju som en... Det var bara någon månad efter freden. Ja, någon månad efter freden. Så att folk var ju uppfyllda av det här. Samtidigt var det jättevarm sommar. Solen gassade. Man hade en solförmörkelse också. Och på grund av kriget så hade det ju inte ägt rum något laxfiske i Östersjön. Så att det fanns lax hur mycket som helst. Som man då bland annat serverade här på Nordanå. Inför det här jubileet så hade man ju byggt upp parken här då. Där idén hade man tagit från Malmö då, Pildammsparken. Att bygga upp de här dammarna med fåglar. Man hade till och med sälar då. Sen hade man då utställningar. Dels i läroverkets byggnad och i museets byggnad som fanns här då. Men sen byggde man upp
stora såna här utställningsmontrar då av spånskivor då från Klemensnäs, från Skarins i Klemensnäs. Och bland annat hade man då en restaurang som byggs som en klot då, som hette Gyllene solen. Så att det här har blivit omtalat som den gyllene solen sommar. Hur många besökte området? Ja, man beräknar att det var 300 000 personer som besökte. Det är otroligt. Och vi hade kungligt besök också. Ja, det var prins Gustav Adolf och Sibylla då, som var här då. Och, så vi har mycket att leva upp till 200-årsjubileet kan ja, man säga. Ja, och det här var någonting man har pratat om sen dess så att säga. Så att, i Stockholm pratar man ju om år i förhållande till när Eldkvarn brann. Men här har det här varit som ett stort märkesår. Och det var ju mycket nöjen här, dans och så. Så att många träffade ju då sina partners här också då. Och gifte sig. Så att Nu står vi här bredvid majorsbostället. En viktig del av Nordanås museum. Ja, det här uppfördes ju då 1764. Och här bodde då chefen för Skellefte kompani, en major. Och så här hade man då exercisfält på helgerna. Okay. Och på söndagarna så paraderade man till kyrkan då i sina stiliga uniformer. Man tänkte på att göra PR då för militären. Alltså redan på den tiden så var det något man tänkte på. Sen under slutet på 1700-talet och början på 1800-talet så hade man problem med fylleri i Bonstan. Så då blev det beslutat att soldaterna skulle gå soldatvakt då för att hålla ordning i Bonstan. Alltså under kvällarna då, på helgerna alltså, så att säga. Så man hade en ganska intressant rättssäkerhetsdiskussion i samband med det här. Man hade tänkt att de här skulle få bötfälla personer. Men det tyckte man att det var att kränka det här det legala systemet så att säga. Men de kunde bura in folk i häktet som fanns i Bonstan också. Då. Vi fortsätter åt det här hållet. Om man tänker Nordanå som friluftsmuseum, vad mer kan man få se? Och vilka är de ursprungliga byggnaderna som man hade från början? Ja, man kan säga de här med Nyborg, majorsbostället och en del gårdar runt omkring. Det är ju en gammal gårdsgrupp här. Och likadant är det Nordanågården då, den gula som man ser i den riktningen. Den är anlagd 1869. Så de två har funnits här. Men sen så har man då flyttat hit de övriga. Och det börjar man redan med i slutet på 20-talet. Men det här fick fart inför jubileet. Så att de flesta av de här husen då är byggda här, eller hitflyttade i början på 1940-talet. Just det, vi fortsätter här framåt mot Nordanå. Det som man kanske förknippar med den här vackra byggnaden. Och den tillkom också i slutet av ett krig kan man säga. Det var det första världskriget. Ja, precis. Alltså, när Skellefteå blev stad så hade man ju ingen högre utbildning utan man började med en samskola då i början på 1860-talet och den var länge då inrymd i stadshuset. Men man drabbades av lokalbrist så att man började planera för den här huvudbyggnaden här då, den som vi ser längst bort här då. Så att 1914 när första världskriget bröt ut så började man bygga den här. Och man var nästan klar i början på 1916. Då brann det här bygget. Men man lyckas ändå fullfölja det här. Så att under 1916 så kunde man inviga den här. Mm. Och det var ju en väldigt stark prestation med tanke på kriget. Som gjorde att allting blev väldigt mycket dyrare att bygga. Mm. Det är också en stenbyggnad, stämmer det? Ja, en stenbyggnad, ja. I en trästad? Ja, man kan ju säga alltså före 1900 kunde man i princip inte bygga i sten.
Alla broar var av trä. Vi har passerat en stenbro. Det var faktiskt den första på 1850-talet. Ja. Men annars kommer den första stenhusen då i slutet på 1800-talet, kring 1900 då. Men här ville man väl också, man hade idén om en herrgård för barnen så att säga. Mm. Att barnen skulle få kosta så att säga. Och det var ju de Stockholmsarkitekter då som låg bakom det här, så det hade ritat huset här. Så här låg ju då Samskolan och det blev ju realskola så småningom och på 1930-talet av högre allmänt läroverk. Och man kan säga att läroverket fick man väl just på grund av det här med uppsvinget efter Bolidenmalmen och gruvorna som anlades då i Skellefteå. Mm. Att det var en viktig bakgrund just till att man fick den här uppgraderingen. Just det, och den här dammen som vi passerar här, vilken anlades den ungefär samtidigt som 100-årsjubileet? Eller? Ja, alltså nästan alla dammarna anlades då, men här fanns det en, som en liten kärn redan innan, så att det är möjligt att man kunde utnyttja den här existerande kärnen. Och det här blev ju en viktig plats också, just det här fiket här, Svandamsfiket här, är ju också någonting som alla Skellefteåbor minns om. Och vill man ta del av det så kan man ju följa den här Facebookgruppen, Skellefteågruppen här, så kan man läsa väldigt mycket om det. Och vilken grupp är det? Är det Skellefteå och bilder från det finns ju två till och med, just det. Skellefteå bilder, ja vad heter den nu? Bilder från förr? Från förr, ja. Just det, precis. Jättefint. Och nu börjar vi komma in mot ett nytt område som har varit viktigt i Skellefteås historia. Körran. Ja. Vad är det? Jag vet inte om det är känt för alla vad det var för område. Alltså Körran är ju då det gamla namnet på det som idag heter Nordanå. Det är ett ganska intressant namn. Jag håller på med ortnamn och förmodligen är det ett namn av finskt ursprung. Mm. Men en del av Körran här kallades för Kärkörran. och det är platsen här då som tidigare var lekpark men som idag är parkering. Mm. Här hade man ett kärhov. Alltså det var en plats dit bönder kom för att leverera kära. Mm. Och på den här platsen skulle man då kontrollera att käran var så att säga av god kvalitet. För att det förekom ju de som försökte fuska då, att blanda ut med vatten och sådär. Så då hade man då kärvräkare som hade svurit då på sin själs salighet. De fick lägga handen på Bibeln och svära att de skulle göra det här samvetsgrant och så att säga. Och inte styras av andra intressen då. Och likadant skulle man kolla att tunnorna höll den rymd de skulle ha. För att det var ju också de som försökte med sådana här ordinära tunnor. Men innehållet var ju bara kanske en liten bråkdel av yttermåtten här. Så att efter det så då kunde de här tunnorna stämplas då med de här olika firmernas namn. Bland annat Markstätterna till exempel. Mm. För att det var man väldigt mån om. Skulle det komma ut att det fuskades så skulle ju märket förlora sitt värde. Så kärran haft en stor betydelse för ekonomin? Ja, det hade det. För att det här var den viktigaste biinkomst som lantbefolkningen hade i äldre tid. Mm. Att få in kontanter i samhället. Mm. Vi ska fortsätta ner mot älven här. Älven har ju haft en otroligt viktig betydelse för Skellefteås utveckling. Det är tack vare det här vattnet som vi står här idag. Ja. Vad kan man säga om älvens betydelse? Den har ju, alltså man ser ju, om man ser på topografin runt Bottenviken så att det är ju vid de stora älvarnas utlopp i havet som det uppstår såna här centra av olika slag. Mm. För att det är väldigt, väldigt viktiga platser då för kommunikation. Och
Sen är det ofta, alltså ur jordbrukssynpunkt också, är ju väldigt god mark runt de här ställena. Och så var det ju också i Skellefteå. Mm. Här uppstod ju det här sockencentrumet vid Skellefteå kyrka då. Man kan ju också titta på älvens namn här. Mm. Det är ju också intressant i det här sammanhanget. Att, det är ju givet kanske för 1000 år sedan. Och det är i alla fall en samisk namnbildning, tror man. Som innehåller ett finskt lånord i samiskan. Ett silta som betyder bro. Ja. Och det är ju ganska intressant för skellefteåbor. Det här med broar har alltid varit viktiga. Men då har man lagt in en ändelse så att det har betydelse någonting som liknar en bro men som inte är det. Och det här syftar sannolikt på ett trångt ställe uppe i älven vid Krångfors då. Att det var den platsen som hette, alltså det heter ju på dialekt så heter ju staden Skellet va. Mm. Och det ligger ganska nära den här ursprungliga formen. Så det här Skellet var ursprungligen den trånga platsen vid Krångfors. Sen gick namnet över på älven. Så att i senare tid har man bara lagt till älven till det här. Mm. Så att det är inte så att älven har fått namn efter staden eller socknen. Utan det är tvärtom. Vi har blivit döpta av älven. Du nämnde också att det var älven är en hon. Ja, precis. Alltså, i språket så var ju älvarnas namn var ju femininer. Alltså hade honkön så att säga. Men sen gick namnet över på bygden runt omkring. Mm. Så att när då första kyrkan byggs här och början på 1300-talet så då får då socknen, alltså församlingen, får namnet då Skellet då efter älven så att säga. Och sen när staden bildas så får ju staden namn efter socknen. Ja. Men det här med broar är ju ganska intressant. För att, vi ser en av broarna framför oss. Vi har en väldigt viktig bro som är bakom. Precis. Så att staden bildades i 1845. Men redan 1860 så börjar man försöka planera för att bygga en bro. För att den här låg ju väldigt avsides. Om man kom från Umeå så kom man på landsvägen fram till älven här i stan. Men sen ska man upp till Länsensbron och så runt så här. Mm. Så 1860 började man planera, men först 1913 kunde man bygga. Och sen har vi då den nu aktuella bron här, som den vi till och med har haft en folkomröstning kring om. Så att broar och Skellefteå har ett intressant förhållande, får man väl säga. Vår älskade Lejonströmsbro, som jag tror att många ser som en väldigt stark symbol för Skellefteå. Kan du berätta lite grann om den? Ja, den byggdes då ursprungligen 1737 byggdes den. Så före bron så hade man ju då färja över. Och den ingick ju i den här kustlandsvägen då, som gick runt Bottenviken och ända bort till Helsingfors och Sankt Petersburg och så. Men det verkar inte ha varit fjärrtrafiken som var vägledande för det bygget, utan det var mera socknens behov. För att Skellefteå socken, alltså halva befolkningen bodde på södra sidan älven. Mm-hmm. Så på helgerna när folk skulle till och från kyrkan så blev det ju som en flaskhals där med färjan då, över älven. Mm. Ja, man kan säga att Lönsömsbron har också varit, många moderniteter har kommit där. Till exempel första hastighetsbegränsningen kom där. I Skellefteå? Ja, i Skellefteå på 1860-talet. Ja. För att det var ju många yngre män som ville visa vad deras hästar gick för. Jaha. Så det var ju kappkörningar då över bron här. Och det hände ju till och med dödsolyckor att folk omkom då på grund av det här. Oj. Så att då beslutar man då att man fick inte köra häst fortare än en gående gick. Just det. För man kunde ju inte mäta hastigheten på den tiden. Så att. Ja, och nu är vi på väg in mot centrum och Bryggarbacken. Vad kan du säga om Bryggarbacken och dess betydelse för Skellefteå? Man kan ju säga, alltså en sak är ju det att
här, man kan säga när Skellefteå blev stad så var ju läget alltså inte optimalt för att man låg så långt från havet. Och alla större transporter till och från staden kom ju på fartygskjöl. Så man försökte som undersöka om man kunde underlätta det här. För att man fick ju transportera alla varor då på pråmar som roddes då av roddbåtar. Och i många fall var det kvinnor som rodde, så kallade roddarmadammer. I alla fall här anlade man i alla fall Skellefteås övre kaj. Den låg här vid Bryggabacken. Så att det var hit som resenärer till och från Skellefteå kom och for. Ja. Likadant de som skulle fara till Amerika fick ju börja sin resa oftast här då. Och då kunde lite större båtar gå upp här, eller hur? Till slut så börjar man ju försöka få till stånd att man kunde muddra upp älven så man kunde sätta in små ångbåtar. Ja. Problemet var att ingen ville betala för det där. Nej. Men då blev det till slut det stora sågverket då vid Landkyrkan, Lejonström såg, som bekostade det här. Så att 1867 kunde man sätta in de här ångbåtarna här. Så det här blev ju då ytterligare en stor ruljans här. Det kan vi säga också att här anlades också Skellefteås bryggeri då, 1855. Mm. Som var väldigt framstående. Och om vi nu ska koppla tillbaka till fylleriet och alkoholen och så här. Och det hade ett väldigt gott rykte, för att det berättades att en Umebo hade sagt det här. Att Umeå var bättre än Skellefteå i alla hänseenden. Utom när det gällde en sak. Och det gällde att brygga öl. Och det påstods ju att det var att älvens vatten då. Mm. Men sen hade man ju tagit in då, alltså bryggmästare från Tyskland då, när man anlade det här. Mm. För att han som grundade bryggeriet, det var ju då Sett Mikael Fransén. Mm. Som var son till biskopen i Härnösand. Och hade ju en lång utbildning runt om i världen. Mm. Hade seglat till Amerika och fått utbildning. Man kan säga att kunskap har alltid varit nyckeln till Skellefteås entreprenörskap. Att man har varit väldigt duktig på det man har gjort. Jo, det här entreprenörskapet kan man ju faktiskt spåra tillbaka. För att jag tänkte innan staden grundades, de här handlande bönderna som så att säga, som lyckades skapa åt sig en ganska stor andel av handeln. Vilket ju kom nu allmänheten till godo då. Att man fick ju bättre priser då. Mm. För nytillkomna tittare så är vi då på en vandring genom Skellefteås historia inför 175-årsjubileet. Med mig har jag Ulf Lundström som är historiker, lokalhistoriker från Skellefteå museum. Och alldeles strax ska vi få möta Lorenz Burman och Kristina Sundin Jonsson. Om ni har frågor får ni jättegärna ställa dem också i chatten. Vi kan vandra vidare här. Om vi hade kommit hit då på 1850-talet, vad hade vi sett runt omkring oss då? Vi hade ju sett bryggeriet hade vi sett här nere. Vi har sett det pampiga stadshuset här uppe. Vi ska gå upp för trapporna här, de här vackra trapporna som vi har nu. Man kan säga att det här var ju en central plats i Skellefteå. Men sen när järnvägen kom 1912, så då försvann det här lite grann i medvetandet. Att man riktade blickarna upp mot järnvägsstationen istället. Va? Så man vände lite grann blicken bort från vattnet ett tag. Och nu har vi vänt det tillbaka. Vi ska gå upp för trappan här. Och jag tänkte att du också, Ulf, skulle få säga några ord om stadsparken. Där vi har Johanna som står i stadsparken varje dag, men också stadsparkens betydelse. Du har berättat att en del har varit att plocka hjortron här i stadsparken för länge sedan. Det berättas ju. Ganska långt fram i tiden har det berättats om hur en persons mamma eller farmor hade varit och plockat hjortron här då, alltså innan staden grundades. Ja. Så att det var ju väldigt sankt här, för att när man då fick stadsrättigheterna så ville man ju inte ha staden uppe på pressbordet, för att det var så tättbebyggt. Men här fanns det som öppna ytor, alltså det var ju mycket ängsmark här som var sankt. Och,
som det var ledig mark att bygga på, så att säga. Och nu ska vi välkomna Kristina Sundin Jonsson, kommundirektör i Skellefteå, och Lorenz Burman, kommunalråd, in i bilden. Skellefteå 175 år. Vi ska låna en liten mikrofon här från Ulf. Skellefteå 175 år. Hur känns det? Ja, det... Vi får vända lite grann här mot kameran. Nej, men det är egentligen ganska fantastiskt. 175 år, man har ju inte varit med så många av de åren, men i alla fall lite drygt 50. En väldigt kort tidsperiod, en ung stad 175 år, även om det fanns någonting före det också, så är det en ung stad och otroligt spännande under så många år, förhållandevis kort period, hänt så otroligt mycket i den här staden. Jag kan ju tycka att det är fantastiskt. Jag har jobbat i den här kommunen i drygt 10 år. Och det kan jag nog säga att om jag skulle fantisera om vad som skulle hända då om 200 år, det har jag svårt att göra. För jag kunde inte ens föreställa mig för 10 år sedan det som händer just nu. Antingen har man dålig fantasi eller så är det bara så att det händer så extremt mycket. Vad ser vi ska hända då de här kommande åren? Det är ju 25 år kvar tills vi firar 200-årsjubileum. Men om vi tittar de närmsta 10 åren, vad är det som är på gång? Dels det som händer i Skellefteå just nu är ju helt unikt. Den här största industrietableringen på massor av decennier i Sverige, det största som hänt i Sveriges historia, har ju inneburit att Skellefteå tagit fart. Att investera mycket, ungefär 60 miljarder de kommande åren fram till 2030, både vi och näringslivet. Vi har börjat bygga bostäder, vi bygger skolor, förskolor. Utveckla infrastrukturen, hamnen. Vi försöker bygga en ny hållbar stad. Och vi kommer att bli fler. Det här 80 000-målet som sattes, som kändes vara en sån där, någonting nästan ouppnåeligt, men som vi verkligen siktade mot. Det är plötsligt fullständigt realistiskt, så det kommer att bli mer människor. Sen attraktiviteten också, med allt som händer med det Kristina berättade om, de nya företagen och allt det här, skapar ju också andra mervärden. Det utvecklas och vi har ett kulturhus och vi har en kommun, en stad idag som attraherar människor utanför vår kommun, utanför regionen. Och det är extremt intressant. Så att för våra seniorer, för våra barnfamiljer, för våra barn och unga idag, så har man en fantastisk framtid att se fram emot. Vi kan nästan skönja en byggkran här bakom. Vi har ett kulturhus som är under bildande. År 2045, när vi står i det här kulturhuset på våning 20. Vad tänker du, Lorenz, att vi blickar ut över? Vad tror du vi kommer se? Jag tror vi kommer att blicka ut över att vi 25 år tidigare stod här och firade just ett 175-årsjubileum. Det vi då inte riktigt kunde ta in och kunde förstå, det var ändå att utvecklingen skulle utveckla sig i sån positiv riktning de kommande 25 åren fram till 2045, det kunde vi inte ta in. Vi stod här och sa att det kommer hända fantastiska saker. Och det här är en plats som kommer att växa för våra medborgare och attrahera regionen och Sverige och nationellt, internationellt. Men den effekten det kommer att få, det kunde vi nog aldrig föreställa oss. Vad tänker ni kring framtiden? Nu ska vi be barnet framtidsbarn om hur vi äter, hur vi transporterar oss, vad vi har för kläder om 25 år. Har ni några tips eller idéer kring... Jag börjar med att säga att jag hade väldigt svårt, om jag skulle blicka tillbaka 2010, att ens förstå vad som skulle ha hänt nu. Så tänker jag att jag har nog ännu mer svårt att förstå hur utvecklingen ska se ut. Jag tror att vi... Om 200 år så har vi fortfarande ett samhälle där det är gott att leva. Vi kommer att ha människor från hela världen som bor och lever här och som har insett att det finns väldigt mycket värden i norr. Det är de mjuka delarna. Sen allt det andra med hur tekniken har utvecklats och hur vi kommer att färdas, hur vi kommer att åka kollektivt, kommer att se ut på sätt som vi inte ens kan föreställa oss. Det vi ska vara glada för, det är ändå att det är våra barn och barnbarn som kommer att forma den här framtiden. Och vi gör vad vi kan idag och framöver här, men det är våra kommande generationer som står för det nya tänket och den nya platsen här i framtiden. Och jag tror att har förändringarna skett fort nu bara de sista åren, så kommer förändringarna ske ännu snabbare framåt. Det är nog det vi kan vänta oss.
Men fortfarande när vi står där på Kulturhuset längst upp och man har ju då nått en ansenlig ålder. Mm. Då tänker jag fortfarande att vi har liksom tillsammans åstadkommit något väldigt bra. Mm. Och målet är ju något sätt slutligen att alla våra invånare, oavsett om man är ung eller medelålders eller äldre person, så ska det här vara den bästa platsen faktiskt man kan bo på. Man ska få den kommunala servicen, det ska finnas en tillgänglighet och det ska vara hållbart tänkt det vi bygger de kommande sen. Tack så mycket. Vi hade tänkt att vi skulle gå lite grann vidare här och vi ska faktiskt också fira in med lite konfetti som vi ska ta och smälla upp. Hur ligger vi till tidsmässigt? Bra. Bra. Då fortsätter vi upp. Ska vi se. Nu håller Ulf precis på att bli intervjuad här. Ja. Jag tänkte höra, var ni med när vi fyllde 150 år 1995? Ja, man tog ju del av det, inte fysiskt på plats så, men det var ju en väldigt stor händelse naturligtvis, och då var det ju under andra förutsättningar och inte den situation vi befinner oss idag med avstånds och allt det där, så att och det var ett stort firande, så vi saknar naturligtvis det, att vi inte kan göra det nu i det här firandet, men det kommer ju ett nästa firande också om 25 år. Då var det ett stort firande på torget bland annat, jag tror att barn fick ha en tävling kring älgetorn. Ja, just det. Och då känns det väldigt trevligt tycker jag det man gör nu. Och jag tycker att det som har varit en röd tråd, att man har involverat barn i det här firandet. Det är det som är rätt, för det är de som kommer att vara med i framtiden. Mm. Och det ska bli jättekul att få se nu vad man jobbar på med. Och vad deras bilder av kommer att vara av Skellefteå år 2045. Vi hoppas ju att barn ska framtidsspana. Och tanken är att man ska tänka just kring de här, hur vi kommer att bo eller hur vi kommer att äta framtiden, och sen ska vi får man skicka in bidrag, och några av dem kommer att hamna i en tidskapsel, och vi håller faktiskt på att titta på var vi ska ha den här tidskapseln, men det kommer vi att avslöja lite senare, men det kommer att bli på ett häftigt ställe. Aha, kanske gömmer den högst upp i framtida kulturhuset. Man det vet kan aldrig. Bli så. Man vet aldrig. Jag tänkte att vi skulle gå fram här till hjorten också, har ju faktiskt varit det gamla stadshuset, och nu har vi ett nytt stadshus som byggs om och förändras också. Absolut. Tänk kring bostäder, det är en sån här fråga som många ställer sig. Var ska alla bo? Hur tänker vi kring bostäder under de här kommande åren? Vi har ju satt en plan som möjliggör 5000 bostäder i centralorten. Den möjliggör också 3000 bostäder runt omkring våra ytterområden. Men det är en prioriterad fråga. Mm. Så vi vill ju att så många som möjligt på andra ställen i landet förstår vidden av att komma hit och hjälpa till med det här byggandet. Lorenz, hur tänker du kring bostäder? Vad är det som gör att man kan bygga hållbart? Och ändå så pass många som 5000 bostäder inom de centrala delarna och ännu fler i ytterområdena. Mm. Ja, men det är klart att det här är till ytan en väldigt stor kommun. Mm. Så att vi har enorma variationer av livsmiljöer. Och då finns också möjligheten att välja att bo i annan tätort eller vid en sjö, vid havet eller bo i centralt läge i Skellefteå. Ja. Och det är en attraktivitet som vi kan erbjuda. Och då är bostäder och bostäder och bostäder absolut den högsta prioriteten för att kunna ta emot alla nya invånare till vår kommun. Men det blir roligt, för det som händer nu återigen, det är ju det som att det händer på så kort tid. Så vi behöver ju hjälpas åt för att klara av att bygga det här samhället tillsammans. Just det, hörni, nu ska vi ta och avsluta med ett litet egengjort fyrverkeri. Vi får ställa oss här framför Skellefteå-skylten, och här ska vi se om vi lyckas få till en liten vridning. Ja. Jaha. Här ska man vrida åt två olika håll. Och sen tänkte jag att Lorenz, att du får säga några väl valda ord om Skellefteå på 175-årsdagen, och sen vrider ni till en liten konfettikanon. Mm. Jo, nu händer det. Vi får naturligtvis säga så här, att vi är otroligt glada över att vi kan fira 175-årsjubileumet i år.
Och det är med stor stolthet vi som kommunmedborgare kan vara med och firandet av tillkomsten av staden. Och det vi nu har framför oss, Kristina, det är i framtiden. Och det kommer att bli firande också, i vart fall nästa gång, år 200-årsjubileumet. Så med det vill vi säga ett stort grattis till tillkomsten av Skellefteå stad 1845. Grattis. Grattis. Det var en, mycket bra. Då får vi tacka för detta och avsluta den här livesändningen. Hoppas att många har varit med och tittat. Man kan se på den också i efterhand. Och det här kommer också läggas ut på YouTube för den som inte har en Facebook att följa. Vi kommer att återkomma till det här under våren. Så kommer barnet framtidsbarn, om man följer Skellefteå Sweden på Instagram, kommer man kunna titta på de skapelser som barnen kommer att göra om Skellefteås framtid. Som sen kommer att vara en utställning, och några av alstrarna kommer då att finnas i en tidskapsel. Och vi hoppas att vi möts år 2045 när vi firar 200 år. Tack ska ni ha!